Mats epar jag. Det är ju hans ögonsten. Även om Mats ljudrummer är ännu större. Jag har inte ingen körkort. Jag håller på. Jag har en epa och den går i 30. Mats drömmer om att ta körkort. I frihet. Och även om epan bara går i 30 km i timmen så har Mats ändå fått känna på riktigt höga hastigheter. Hur blir det åka, Mats? Ja. Gud jävlar! Bambolero! Någon som har varit ett stort stöd för Mats med körkortet är hans chef på macken. Tjenare. Tjena. Annika. Jag tänkte fråga dig om en jättetjänst. Ja. Vill du hjälpa mig att tvätta bilen? Ja. Schysst. Jag kör in den på en gång. En dag hoppas jag kör bilen. Jag har skickat in ansökan om körkort. Riktigt körkort. Jag har blivit under tidning. Oj. Beslutat. Jag får ta körkort. Så glad. Prata med Annika och hon får se lapp. Jag tror hon blir glad. Vad har du för någonting där då? En papper. Får jag kolla? Ja. Vad är det för? Det är körkortet. Lägg av, får jag se här. Får jag se här. Men hallå, varför har du inte... varför har du inte sagt något? Får jag se, vad står det? Nej. Alltså, du är galen, Matti. Varför har du inte berättat? Men alltså, gud vad roligt. Bästa kompis. Ja. Åh, gud vad kul. Vill du köra? Ja. Vill du? Ja. Är det sant? Ja. Vi kör en bit. Ja. Va? Vad tycker du? Ja. Ja. Kör du som folk då? Ja. Lova. Ja, du säger till. Ja, jag säger till. Jag lovar. Stopp, gubbe. Nu. Kul. Ja, jag får tvätta bilen. Sen, tvätta bilen sen, ja. Det går åt helvete. Nej, ja. Jag åker sakta först, sen lite mer gas. Han har stannat. Ibland svänger lite utan att åka i diket. Och hon sa ingenting först, sen kommer va? Hon blir jätteglad. Nästan uppgivet. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!